Saltsjöbanan går förbi där utanför i natten. Jag går upp och ser fyra vagnar som det brukar vara på natten, varken färre eller fler. Genom väggen har jag tv:n, klirrande bestick. Min pappa äter kanske glass. Pappa ser program som pappor brukar se, om krig och fotboll eller jazz. Hos några som bodde på landet långt bort härifrån. De hade en flicka som var fyra. Hon var ganska söt och så en nyfödd son. Jag och Stina hade lövkrig i allén. Sen somnade jag i bilen hem. Det är kallt och det är Lucia ganska snart. Om fyra veckor. På läsning jag ska börja på kapitel 7. Fast Stina säger att när hon var 8 var hon smartare än jag är nu. Babbel babian och hällrängs hemlighet. Och russin sjunker ner i sockerkakesmet. Växthus indian och ylle alfabet. Jag vet en grej.